Källgren, det var lite småsvettigt där ute då. Ja, det var en del att göra idag och det var ganska mycket folk där ute och då blir det ganska varmt där nere. Så jag fick jobba lite där. Vilken match du gör. Ja, det var skönt. Vi tycker vi inleder första perioden jäkligt bra och tar tag i matchen. Och sen tycker jag vi ändå har med oss momentum i andra. Och sen i sista så är det bara att vi försöker hålla ifrån. Så. Nej, det var ju riktigt skönt. Av de 29 räddningarna som du gjorde, vilken är du mest nöjd utav? Nej, men det var någon där som kom in bakom mål i första som blev inspel i slott. Han nöp direkt där som jag lyckades få handsken på. Så jag tror den var viktig och det var skönt att få ha 1-0 in i andra perioden. Fick du med lite stående ovationer där i första perioden när du gjorde ett par fina matchavgörande räddningar? Ja, kul. Jag lade inte märke till det, men ja, det är kul att höra. Annars då, kort om matchen. Du sa att det var viktigt att få ett momentum i början av första perioden. Ja, nej, men vi visste att de skulle komma hårt här och det gjorde de också tycker jag. Men vi stod upp bra och visade att vi är starka här liksom. Och att man kom inte hit hur som helst och spelade mot oss i första perioden. Så nej, jag tyckte vi gjorde det bra. Olycklig kanske att de fick en så snabb reducering där i tredje perioden? Ja, det blev, jag vet inte vad som hände där riktigt. Det var någon studspuck och sådär, men det är sånt som händer och jag tycker vi studsar tillbaka ändå ganska bra och gör 10 sista minuterna starka och det blir inte jättefarligt ändå tycker jag. Ja, du tycker inte det var farligt där i slutet? Man, en själv var ju väldigt nervös. Ja, nej, men man är ju inne i det så. Så att jag, nervös var jag inte, men det kändes ändå som att vi skulle klara det. Och nu väntar en seriefinal borta mot Oskarshamn på onsdag också. Hur kul ska det bli? Ja, det är kul. Det kommer nog bli åka av där nere och det är ett bra lag på hemmaplan och vi har haft lite svårigheter mot dem tidigare, men ja, det ska bli kul utmaning.